Hej där! Jag heter Robert Johansson och grundade Kattmodellen för ett antal år sedan och idag står jag bakom Kattmodellens tekniska utveckling. Idag tänkte jag inte prata så mycket om vad vi gör med läs, skriva, lärning, dyslexi, utan idag tänkte jag mest prata om vad vi gör för att skriva rakt. Vilket man kan tänka sig liksom borde inte vara så märkvärdigt. Om du har ett barn, om du föräldrar har ett barn som ska börja skolan nu och har problem med att skriva rakt, eller om du är lärare, pedagog och försöker hjälpa dina elever att skriva rakt, så kan du applicera och använda det jag ska prata om idag. Några år sedan så besökte jag Stefan, en kompis till mig. Och vi satt och fikade och hans son Rasmus satt och skrev sina läxor vid köksbordet. Och efter ett tag så var jag lite nyfiken på vad gör han för någonting. Och Stefan då säger, och som föräldrar säger, att han har på att lära sig skriva rakt. Och jag tittade lite grann på Rasmus och han höll på mig och tänkte liksom att man skriver faktiskt inte rakt, Stefan. Och då säger Stefan, som föräldrar brukar göra, att ja, det han håller på att lära sig att göra så att det blir bra. Och jag föreslog då för Stefan att han lärde sig applicera det här. Att Rasmus nämligen satt med pappret rakt framför sig och huvudet rakt fram. Och så satt han och skrev och skriva rakt. Det är väldigt ineffektivt. Vad vi rekommenderar att göra är att ta pappret som vi har framför oss, vrida det lite grann. Och också även då vrida på huvudet samtidigt för att sen kunna skriva rakt. Den skapar då en vinkel. Så istället för att sitta så här så vrider man på pappret och vrider på huvudet för att kunna skriva rakt. Orsaken är då att det är hur vi ser och hur vi skapar vinkel och djupseende. Att det är mycket lättare att bedöma om det är rakt eller inte, om vi har en liten vinkel för att kunna bedöma det. Vilket man kan också titta på snickare eller byggjobbare när de ska kontrollera något med rakt, förutom att de kanske använder ett vattenpass då. Ställer upp på väggen eller något sånt där. Kattmodellen är den mest effektiva metoden för läs-skrivinlärning, dyslexi, både för förebyggande syfte och även för åtgärden. Och vi har under årens lopp både gjort forskning, testning och har dramatiskt bra resultat. Och vi är väldigt effektiva i det vi gör. Det betyder inte att det är, liksom, att det är magi eller någonting sånt, utan att det finns en vetenskap och forskning bakom det vi gör. Förstår man inte hur det går till så blir det för många då kanske då magi eller konstigheter. Men det är som Arthur C. Clarke sa en gång i tiden, att det är magi så länge man inte vet vetenskapen bakom. Och här kommer nu ett avsnitt med hur vi gör, eller hur du bör göra. Och om du är vänster eller höger hand så kan du testa lite olika variationer för dina elever eller för ditt barn. Eller om du själv tittar på det här och har bekymmer. Att vrida på pappret vänster eller höger, om det är vänster eller höger hand. Här kommer videon. Kort. Åtgärd 1. Vrid på pappret. Åtgärd nummer 2. Vrid på huvudet för att titta längs med pappret och som du har vridit. Och det här innebär att om du vrider på pappret och vrider på huvudet så kommer du kunna titta längs med hur du ska skriva. Och det innebär också att du kan också då bara skriva rakt. Åtgärd nummer 3. När du vrider på pappret och vrider på huvudet, testa då att skriva ditt namn till exempel. Och testa om du behöver skriva mer eller mindre. Så det är inte svårare än så. Vilket i mitt fall blir mitt namn. Så det är enkelt. Steg 1. Vrid på pappret. Nummer 2. Vrid på huvudet så att du får en bättre vinkel. Testa att skriva till exempel ditt namn. Och du kan antingen skriva på papper som har linjerat eller som jag gjorde nu utan. Och de allra flesta kommer kunna direkt så att säga förbättra sin skrivförmåga dramatiskt, därför att nu gör de rätt. Och tittar man i ett klassrum som jag nämnde tidigare så kan man se att de elever som har bekymmer med det här, de kommer inte att så att säga luta på huvudet automatiskt eller vrida på pappret. De kommer att sitta lite mer upp på rätt. Det är ett enkelt sätt att bara säkerställa att åtgärden kan göras på en gång och
implementerat. Okej, okay. Nu har du tittat på video. Det är inte märkvärdigt än så. Och det innebär istället för att kanske spendera 2 veckor, 3 veckor, ett läsår för att hålla på och skriva rakt, vilket kanske inte är jätteroligt bara för att kunna lära sig skriva rakt, så kan du så att säga vrida på pappret och vrida på huvudet för att kunna liksom bara kunna göra det på en gång. Och det här är något som är neurologiskt kognitivt understött utav hur vår hjärna och vårt fysiologi fungerar. Och det innebär att istället för att spendera massor med tid och träna så finns det en grundläggande funktion som du behöver ha tillgång till. Och på lärarhögskolan så lär sig inte det här ut eftersom de inte känner till det troligtvis. Och vi kan ju tänka oss om det här nu ska implementeras i lärarhögskolan. Att alla förstaårsgrupper som kommer till skolan när de börjar ska skriva någonting så att säga kan då säga att vri på pappret, vri på huvudet och skriv. Så har man helt plötsligt eliminerat ett kanske inte så jättemassivt svårt eller bekymmersamt problem. Men för alla som har suttit där och skrivit, försökt skriva rakt så att säga, så vet ni det idag. Och det kan man observera i klassrummet om man ber kanske 30 eller 20 elever att skriva då. Att man kommer kunna se vilka som då så att säga kommer att luta på huvudet och vrida på sitt papper. Och vilka som inte kommer att göra det. Och de som inte gör det, de behöver naturligtvis en bättre instruktion. Och eftersom jag står bakom den tekniska utvecklingen CAD-modellen. Så är ni välkommen att höra av er till mig för att bjuda in mig på en föreläsning, symposium, någonting. Om ni vill veta mer. Vi har öppnat för forskning, vilket vi har sagt flera år. Och det för dig som är dyslektiker, eller du som har någon som har dyslexiska bekymmer som inte kan läsa och skriva ordentligt. Så har vi vår hemsida som kommer det här på slutet av videon. Och ja, du är välkommen att höra av dig till min kollega Patrik Lindblad i Stockholm som driver verksamheten där nere. Och ja, har du mer frågor vad vi gör i vårt arbetsområde. Hur vi kan hjälpa till, om du är rektor, lärare, specialpedagog så kan vi hjälpa till att implementera förebyggande åtgärder i skolan på med vår modell och metodik. Vi kan också hjälpa till att genomföra åtgärder inom området. Vi vet idag att om de elever idag som startar årskurs 1 kommer om 9 år att gå ut 9:e klass. Av alla de elever i hela landet så kommer de någonstans mellan 5 och 15% ha läs- och skrivsvårigheter beroende på skola, skolområden och allting sånt där. Och vi tycker personligen att det bör inte vara så. Skulle man implementera CAD-modellen och vår metod och hur vi jobbar så skulle det här minska drastiskt. Men till dess så läs gärna mer på vår hemsida. Hör av dig, fråga. Och så hoppas vi får träffa dig någon gång och att du kan börja skriva och läsa enklare. Men framförallt från idag att börja skriva rakt också. Tack så mycket. Jag är Robert Johansson och CAD-modellen. Tack för mig.